Det var en gång en liten pojke. Han föddes 3 sekunder efter sin stora syster. Så han föddes Ktyrsrir. Och ingen visste om han skulle överleva. Men så la de honom bredvid hans syster. Och hans hjärta började slå snabbare. Dum. Wahed, nen, släck. Vad är ett mål här? Vi vill ha jobb. Det här är inte ett jobb för vem som helst. Alltså. Men vi är redo att göra vad som helst. Det är själv dig hopp!根本不同，对我来说，你跟他们一样。Fattar inte riktigt så. Du trodde inte att jag skulle få reda på det här, eller? Och upp på scenen får vi manusförfattare och regissör Isabella Carbonell och så har vi skådespelaren Silvana Imam och Filip Oros. Ni får lite dela på micka. Kom gärna här på den här sidan och nära och håll dem nära munnen. Dogborn hade ju premiär i Venedig i somras och där vann du också pris för bästa regissör under 40. Och nu ska filmen tävla i Nordic Competition i Göteborg så att jag börjar med att säga grattis. I den här filmen får vi följa då det här syskonparet som kämpar för sin överlevnad i den undervärlden. Vad är det du har velat belysa och undersöka med den här filmen, Isabella? Jag ville belysa en industri vars enda motor är efterfrågan. Finns ingen annan. Uppenbarligen handlar ju filmen om trafficking. En hel industri som inte skulle existera överhuvudtaget om en bara, som Silvana formulerade så perfekt förut, slutade köpa sex. Men det är också en berättelse om tvillingarna. Och det är genom dem vi upplever den här filmen. För att jag tycker inte det hade varit lika intressant att göra en film med moraliska pekpinnar som bara säger trafficking är dåligt. We all know that. Men jag ville göra någonting som var mer moraliskt ambivalent. Mm. Någonting där vi får skildra det här genom människor som tvillingarna som fastställer den här frågeställningen. Hur långt är vi beredda att gå för överlevnad? Silvana, du är känd som musiker och här gör du din skådespelardebut med bravur, får jag tillägga. Vad var det med den här rollen och filmen som lockade dig? Du var så här, nu ska jag testa det där. Nej, men storyn, 100% Isabellas liksom, jättefina bilder som hon skickade till mig. Och nej, men storyn, det var det. Jag ville vara med och berätta den här historien. Fick du blodad tand? Blir det något mer? Rollen. Absolut. Mm. Hör du, bra Filip? Stories. Ja, vi, det ser vi framåt. Filip, din rollfigur, bror, han kommunicerar ju inte verbalt. Det här måste vara en jättestor utmaning som skådespelare. Hur tror du liksom det, Ande? Man slapp ju lära sig repliker i alla fall. Men det var svårt, det var väldigt intuitivt. Liksom. Han observerar ju mycket och är ganska passiv och reagerar mycket på det som händer. Så jag försökte göra det. Men det var svårt att utröna manus. Exakt vad som pågår i honom hela tiden eftersom han inte uttrycker det i tal och skrift. Mm. I början av inspelningen så fick jag för mig att jag skulle vara tyst ett par dagar på set. Att det skulle vara enklaste vägen. Men det var ju snabbt ganska svårt att kommunicera med Isabella och resten av teamet. Svårt för henne att säga hon tycker att du ska skådespela. Mm. Så kunde jag inte säga emot. Liksom. Men det var inte så svårt faktiskt. Det var ett grymt team och Isabella är grym och Silvana var naturbegåvning. Och det var väldigt intuitivt. Mm. Ja, tyvärr. That was our time. Den tävlar i Göteborg som sagt och biopremiär 10 februari. Ja, gå och se. Tack.